Kväll har varit B-lagsmatch och vi har vunnit mot Spårvägen med 4-3 efter två sena mål. Joakim Corneliusson, mittfältare, du har varit navet mycket i B-laget. Hur har det varit att lira? Ja, vissa matcher har varit riktigt bra och sen vissa har varit lite sämre kvalitet, men det har varit kul att lira. Ja, den här matchen var väl oväntat motstånd. Det var ju två mål de sista fem minuterna som... Ja, precis. Vi hade jättemånga chanser att kunna göra fler mål. Sen är det otursmål bakåt. Ja, ni slarvar en hel del. Men det blev i alla fall till slut tre poäng. Ja. Det är viktigt. Och du gjorde ditt andra inhopp i A-laget i söndags, igår. Ja, precis. Hur känns det att ha varit med där? Det känns jättekul att få chanser äntligen. Ja, det var några minuter nu och du gjorde ett par fina insatser, några sköna passningar. Ja, tack så mycket. Tempot? Jo, men det klarar jag. Ja. Ja, jag ser det här. Det. Sätter du bara fart så skapar ni öppningar också. Ja, ja. Ja, vad tror du om fortsättningen i säsongen nu bra? Blir det fler A-lag? Hoppas du på det? Ja, det är klart jag hoppas. Ja, det kan vara nyttigt att få lite mer matcher inför nästa säsong. Det... Ja, precis. Ja. Det är skönt om jag får lira lite mer. Ja, ja, det får hoppas på det. Och det är match på söndag, Katrineholm, Värmbol. Vi är fram emot det också. Ja, jag hoppas det, om det blir kallt. Ja. Okej, vi får se. Du ska ha tack för snacket och duscha nu så det inte blir kall. Ja, tack så mycket. Tack, hej.